that up. Yep. Tant en snygg spelad från Galio som plockar ner den. Ja, det är snyggt där med tanten, måste jag säga. Se om man kan dodge så här. Nej. Jo. Skrinnar inte. Ser det på kul också. Fast bara autotack för det. Jajamän, men där har han ju wastat det mesta av sina CDs när då Lilja kommer in. Sovan Håkon som, ajajaj, får inte till den sista killen. Ja, Poppy, det skulle vi kanske inte gjort. Kolla nu på Wukong som inte bara överlevde utan fick näst. Ser inte ut som de kommer släppa draken eller utan kör teamfight och går rätt in på Lilja. Lilja väldigt låg, alltså Malphite har pumpat sin ulti ner på halva HP:et. Se hur restet nu kastas. Alla cooldowns på Leona. Det var väl inte det man bad om, och vi har en quadra på Yasuo.